Välkomna till Västankvarn. Jag är Magnus Grönholm och jag är förvaltare här på gården. Som namnet säger, Västankvarn, så fanns här ungefär på 1700-talet har vi hittat på kartor, fanns här en vattendriven kvarn. Och på den tiden var åkrarna som vi idag odlar så var till största delen sjöar och träskmark. Vi är en lite annorlunda gården än en vanlig lantbruks- eller skolgård. Gården ägs av studerande, alltså Nylands nation vid Helsingfors universitet. Och de fick gården i gåva 1893 av makarna Sandell. Då var den här egendomen totalt cirka 1000 hektar. I gåvobrevet fanns det ett villkor att man ska driva lantbruksutbildning här. Och det där här på andra sidan vägen som vi står nu, där byggdes det då ett skolhus och 1895 började man då med lantbruksutbildning här. Och skolan utvecklades det snabbt så redan i början på 1900-talet så byggdes det ett nytt hus här bakom mig. Och det är det som var sedan den riktiga som vi idag kallar lantbruksskolan. Och den här första byggnaden blev egentligen husmoderskola eller hushållsskola. Och här fanns det sedan lantbruksutbildning ända fram till år 2003 och då flyttade utbildningen till Axel i Kimito. Koncentrerades den svenska utbildningen där och det där vi fortsatte här som en försöksgård och utbildningsgård och det där vanlig växtodling. I det här huset här bakom oss nu så har vi en hel del företagare inhyrda, bland annat ett bageri. Men sen finns här även lantbruksförvaltningen och rådgivningen har mottagningsrum här och även LPA-ombudet. Ja, undervisning sa jag att det skulle bedrivas här på den här gården och det har vi i den form att vi har praktikanter från olika lantbruksskolor här. Och veterinärmedicinska högskolan, det är en populär praktikplats. Här är veterinärerna ska ha obligatorisk det här ladugårdspraktik och då väljer de ofta Västankvarn, då får de samtidigt lite svenska poäng. Och det där förstås vår viktigaste samarbetspartner när det gäller utbildning är ju yrkeshögskolan Novia som har praktisk undervisning här för agrologstuderandena, som det här förstås är ett projekt som vi nu gör. Och även forststuderandena är ofta här i våra skogar. Och i det här året har vi även haft 2 elever här på läroavtalsutbildningen på jordbrukssidan och en i ladugården. Sen själva gården och driften, lantbruket här. Vi är egentligen en helt vanlig, eller inte riktigt vanlig, men vi är en mjölkgård. Vi har här bakom syns, jaha nu blev de rädda, ladugård, lösdriftsladugård med 2 robotar, mjölkningsstationer och det där är ungefär, det går 120 kor, som bäst har vi lite på 100 kor. Och sen har vi ungdjuren i den här ladugården där i mitten, cirka 60-80 stycken. Och det där ungdjuren är alla ute på bete ännu. De som är här med mig nu så det är av de yngsta som är ute på bete, de riktigt små kalvarna, så de är inne i ladugården. Men vi har 3 sådana här betesområden. Det här är ett sånt här odlat bete, men sen har vi även naturbeten där det finns de här äldre kvigorna går på det. Och det där, nu tror jag att vi sen härifrån så flyttar vi oss ut på åkern och ser på växtodlingen. Vi odlar 285 hektar åker här på Västankvarn och det där, av det är 195 eget och 80 hektar ungefär arrenden. Eftersom vi är en husdjursgård så är största delen av arealen är vall. Ungefär 120 hektar odlar vi vall och det är ensilage då som vi tar 3 skördar och lite torrhö skördar vi faktiskt åt kalvarna i främsta hand. Sen har vi ungefär 70 hektar i år har vi odlat
foderkorn och det går till största delen till korna även det som kraftfoder. Och det där. Sen har vi lite höstvete och lite oljeväxter. Och av arealen utnyttjas ungefär 30 hektar av försöksgården som har då försöksrutor här. Och det görs en skild presentation om försöksgården, så det berättar jag inte desto mer om. Försöken här på Västankvarn, så till en början så gjordes det i gårdens egen regi tillsammans med Svenska lantbrukssällskapet och deras rådgivare. Men den verksamheten har nu växt sig så stor att det är helt och hållet med egen personal och Svenska lantbrukssällskapet. Det sköts som en skild enhet, försöksstationen, och det där. De har försöksrutor även på många andra platser, men att med högkvarteret här på Västankvarn, och här finns eget laboratorium och så vidare. Vi odlar nog helt konventionellt. Vi är ingen ekogård, men vår gröna sida är kanske det att vi samarbetar med WWF, och ett projekt som vi står här, tvåstegsdikning, den gjorde vi förra året. Det här är en av de tidigare gamla sjöar, och här har vi haft problem med översvämningar, och nu har vi gjort en sån här tvåstegsdikning så att en dikesfåra djupare ner, och så har vi tagit bort matjorden här och med den fått åkern höjd och blir här då högre flöden. Nu är det ju ett exceptionellt torrt år den här året, men då har vattnet utrymme att stiga upp här, och då får det en större massa och högre nivå förstås, så att det lättare trycks ut sen genom de här grundare, smalare passagerna som finns här längre ner. Och det där vi försöker att minimera jordbearbetningen. Egentligen så plöjar vi minimalt, egentligen till största delen bara det som är försöksrutor. Där hamnar vi och plöja för att det inte ska bli sortblandningar andra år, men annars vi direkt sår och vi lätt bearbetar. Och även ett sånt här, en våtmark hade byggts här för några år sedan. Det var ett tidigare kobete på sån här torrmark som man istället grävde upp och lagade en större våtmark för att rena vattnet som rinner i de här bäckarna. Då när den här tvåstegsdikningen här gjordes, så fanns här även 2 gamla stendammar, eller gjutna cementdammar, som avlägsnades och det där ersattes av sådana här kullerstensdammar istället, så att fisken nu kan vandra här upp. Här en sjö här högre upp, och egentligen är det här då en del av Ingå får sin början här, så fisken kan nu vandra uppåt här. Jag brukar säga att man ska se över sina resurser och se vad man har resursfördel jämfört med andra företag. Och en resurs som finns här på Västankvarn, så det är byggnader. Vi har närmare 50 byggnader, och det där, de har vi försökt utnyttja. Det är ju förstås en resurs, men det är även en kostnadspost. Men vi har hittat en hel del hyresgäster, och det där, så att det är en viktig del av vår ekonomi, fastighetsuthyrning. Så nu flyttar vi oss tillbaka till gårdscentrumet och ser på byggnaderna här. Ja, vi har ett hel del med byggnader här, och kanske lite mer än vad vi behöver själva. Så att vi har hittat en hel del hyresgäster. Vi har nu ungefär 15 företag inhyrda här. Och som jag då i början redan sa, att det finns i gamla skolbyggnaden småföretag. Men sen har vi här i skolans gamla slöjdsal snickeri. Eller egentligen är det ursprungligen ett gammalt häststall. Så här är ett snickeriföretag som tillverkar högklassiga trädgårdsmöbler. Och det där, i dagens läge skaffar de virke från Sverige. Det finns inte tillräckligt bra virke i Finland, men vi är helt säkra på att det finns. Så det där, vi ska nu tillsammans gå igenom våra skogar här och inventera, och vi hittar säkert
tror vi, furor som passar dem. Och sen har vi en lokal såg som ska såga upp dem och själva sen hyvlar dem, och på det sättet kan vi minska kolavtrycket på möbeltillverkningen. Sen har vi ett annat företag som i containrarna här bakom tillverkar en ny sorts flisanläggning med vilken man ska kunna utvinna gas från flisved, och det blir även möjligt, har även den funktionen att man kan tillverka biokol av den här flisen. Så har vi förstås försöksgården som är här i 2 hallar, och bakom oss här har vi ett som inte nu syns i bild, men ett gammalt vagnslider som vi har donerat besittningsrätten till Ingo och Degerby lantmannagillen som har ett lantbruksmuseum här. Sen finns det ännu några 100 meter framåt ett producentägt slakteri, och det är ett helt skilt bolag med egen personal, men de har fått tomt här från Västankvarn, och vi har förstås en hel del samarbete. Sen har vi även gårdsbruksturism en hel del. Vi har internatbyggnaderna, så nu flyttar vi vidare och ser på de här, den sidan. De tidigare skolinternatsbyggnaderna så har vi använt till nu korttidsövernattningsuthyrning, och det där vi har koncentrerat oss egentligen på hundägare, eftersom här finns både ordentligt med åker och skog, så är här många som vill träna sina hundar. Här är både jakthundar och brukshundar, och det som är egentligen mest pop är åkerspårning som är en sorts tävlingsgren. Så här är egentligen alla veckoslut uthyrda från början på maj ända till medel av oktober till olika hundläger. Men även andra som vill ha korttidsövernattning så hyr vi rum. Totalt har vi drygt 40 sådana här korttidsövernattningsrum. Och ett nytt projekt är det här gamla torpet, ett 1700-talstorp som vi har renoverat nu och försöker nästa år börja uthyra på sån här veckobasis. Sen har en del av de gamla internatbyggnaderna och lärarbyggnaderna så har vi som vanliga bostäder. Så vi har även 15 stycken bostäder som är uthyrda då för året runt boende. Så hela den här gården är egentligen som ett litet samhälle. Och vi kan säga att vi är nästan helt självförsörjande med. Vi producerar förstås mat, både mjölk och kött, och odlar på åkrarna och har egen skog. Men vi har även en stor brunn, egentligen ett vattenverk kan man säga, för här går åt 40 kubik vatten per dygn, största delen till ladugården. Så har vi ett eget reningsverk som är biologiskt, kemiskt, funktionerar otroligt bra. Det är endast 2 år gammalt. Så har vi solkraftverk på ladugårdstaket. Där är 120 paneler, och med dagens elpris skulle det gärna få vara 3 gånger större. Det är nu ungefär 30 megawatt i den här produktionen per år. Och det viktigaste egentligen är vår flisvärmeanläggning. Vi värmer hela gården, allt vatten och även egen tork och försöksgårdens tork med flis. Det går åt ungefär 3000 kubikmeter flis per år här, varav ungefär en tredjedel kommer från egen skog, och det resten köper vi främst av skogsägare här i närheten. Och där har vi nu gjort en miljögärning som alla andra som bränner flis. Att tidigare gick det åt 120 000 liter brännolja per år här till uppvärmning, och nu har vi då ersatt det med närproducerad flis. Så nu går vi vidare ut i skogen.
Ja, nu flyttar vi oss ut i skogen här på Västankvarn. Vi har totalt 350 hektar växtlig skogsmark. Så det är en viktig del av ekonomin här på gården. Och vi är nog på det sättet konventionella skogsägare att vi har förnyelseavverkningar i form av kalavverkning. Till stor del beror det nog på det att granbestånden här är gamla och det finns en hel del rotröta och då finns det så mycket andra alternativ än kalavverkning. Men vi försöker bevara mångfalden i naturen här och vi har naturskyddsområden och vi har 2 sådana här naturstigar varav vi nu är på en. Och det här är faktiskt ett projekt som Novia-studerandena var och renovera egentligen. Det har funnits gamla sådana här stigar men de renoverade upp dem och piffade upp det lite förra sommaren och här finns ännu lite att utveckla. Och vi har även lite jaktturism och det är ett nytt projekt på skogssidan som vi börjar med senaste år är ympning av sprängticka. Och sprängticka är en svamp som växer i björk och man ympar in tappar med mycel och det här gjordes även det i samarbete med Novias forsstuderanden som skötte den här själva ympningen. Och det görs tillsammans med ett företag som säljer de här ymptapparna och de kommer sedan att marknadsföra. Och vi är kontraktsodlare i skog då. Och meningen är att vi varje år ska ympa en liten areal så att man sen ska kunna få en fortgående produktion. Det tar ungefär 6 år innan man kan skörda första gången. Och sen kan man ta 3 sådana här sprängticke skördar av en björk. Och det är då en medicinalväxt och den exporteras i främsta hand, tror jag marknaden kommer att vara Nordamerika som sån här hälsokost. Och det här, vi har även lite vedförsäljning, tillverkar ved av björkved och det har ju exploderat egentligen i år med den här energikrisen. Så vi har egentligen sålt all ved som vi gjorde så för kommande vinter så den är redan såld här i månadsskiftet augusti-september. Och det här betyder nu att för oss så är skogen mycket mer än bara en stock- och massaproducent. Och det här var nu min sammandrag och presentation av Västankvarn gård. Så ni är välkomna hit som praktikanter och även annars välkomna på besök till Västankvarn.